Vi har fått kritik för att vi inte har skött våra skogar. Nu möjliggör skogspolicyn att vi kan bli en aktivare skogsägare och sköta skogarna. Den möjliggör att vi ska kunna upphandla en skogsförvaltare. Vi har på det här viset tagit fram en policy som ser på att vi kan få en marknadsmässighet i den produktionsskog som är rätt så stor som vi har, ska kunna ge intäkter så att vi kan göra åtgärder i den rekreationsskog som vi har, så att det går runt helt enkelt och vi därmed också då sköter våran skog. Ekonomi pratar man också förstås, och teknikförvaltningen har ju lagt fram en konsekvensanalys som ni har diskuterat idag. Och oppositionen tyckte lite annorlunda, men ni tycker att den ska gå vidare, eller hur? Ja, det tycker vi. Vi tycker det är ett väldigt bra underlag som förvaltningen har tagit fram, den konsekvensbeskrivningen. Budgetberedningen som vi skickar den här vidare till kommer aldrig att ha haft ett bättre underlag från teknikförvaltningen och tekniska nämnden avseende konsekvenserna om vi inte skulle få lika mycket äskande som förvaltningen har varit inne på. Förvaltningen har ju äskat en stor summa pengar. Vi har tillstyrkt en tredjedel utav det. Det är alltså inga besparingar, utan det är som så att vi från tekniska nämnden har ju gått vidare med äskningar på 6,5 miljoner. Oppositionen använder ordet fegt och tycker att det här ska tas beslut om i nämnden istället för att skjuta den till budgetberedningen. Hur ser du på det? Vi har att ta ansvar i regionen för kommande generationers välfärd bland annat. Vi ska inte sätta oss i skuld. Ekonomin är viktig för att vi långsiktigt ska ha en bärighet i regionen. Och då kan inte vi bara titta på vår lilla nämnd, utan vi måste lyfta oss och titta på hela regionens budget. Och det är där budgetberedningen har den bästa insynen. De ser alla nämndernas budgetar. Vi i tekniska nämnden ser bara våran del. Och till slut så blir det ju att olika verksamheter ställs mot varandra. Och från tekniska nämndens del så är det svårt då att ställa behov från vård och omsorg och skola, att de skulle då bekosta att vi har för stora äskanden. Det ser inte jag, då tycker inte jag att vi tar vårat ansvar i tekniska nämnden. Ett annat beslut ni tagit idag gäller felparkeringsavgifter som ju inte har höjts på 10 år, om jag förstod det rätt. Nej, så är det. De har legat stilla sedan 2009. Det tycker vi var dags att höja nu. Syftet med att höja felparkeringsavgifterna är ju att folk ska parkera rätt. Det är ju själva syftet. Och då har vi gjort en höjning. Den har höjts med 200 kronor från den lägsta nivån. Från 400 till 600? Från 400 till 600 kronor. Och om jag förstår det rätt så ligger felparkeringsavgifterna i den här ett ganska lågt på Gotland. Ja, och det är ju lägsta nivån. Det finns ju olika nivåer beroende på hur fel man parkerar. Parkerar man på en handikappplats, då är det dyrare, och då ger vi nu utrymme för att kunna upp till 1300 kronor i en felparkeringsavgift. Alltså spannet mellan 600 till 1300 kronor.